Har en plan. Ja, jag har ett plan snart. Herregud. Visst var det roligt? Eller? Nej. Nu Inte drar jag. riktigt, Nu men drar jag. Jag hinner. Vänta, han är inte så här. Han är inte så nära här. Oh. den vippar. Yes! Motskyn! Nej, Fuck de yeah! försöker ta min high ground. Nej. Den här är... Vad är gröna jävla plan var det nu? Jag har aldrig kört det. Fly upside Nej. down, near the ground, bla bla bla. Okej, så nu ska man flyga upp och ner nu. Okej. Aha. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom Nå, igen. nej, Hydra lockar på mig, Nils! Vad ska jag Vänta. göra? Vad ska jag Du göra för ska något? hoppa ur, Vad ska jag... hoppa ur. Hoppa ur! Oh shit! Oh shit! Wow. What the fuck var det där? Nej. Jag ser dem. Vad fan är min Ta den insertion? bitch! Kom igen! Vilket Kom hit garage? din bitch! Kom hit din fegis! Ta den här! Varsågod! Nu är det bara vippen kvar. Vi måste mosa de här ungarna. Jag hatar att de lever än. Det är liksom... Det är ren smärta i min själ att de fortfarande andas. Där är han! Och han ägde mig på en gång! Jag sprang i 5 fucking år! Vänta. Jag tog lite skada på honom. Shit, Vänta, vad fan är det här? David 1997, kan man lita på den här ungen? Han har snygg bil ändå. det låter som det. Han gör ingenting. Jag vill mörda dem ändå, Nils. Du vet hur det är. Man kan aldrig lita på folk. Smyga upp bakifrån, ta en kniv, hugga ner Han ryggen. tror att vi är vänner nu. Jag ska fan mörda honom med typ machete eller något. Jag ska se om han låter mig gå nära. Kom hit David, vi är vänner. Snälla, hoppas han går på. Han har fastnat också, vilken idiot. Kom hit. Jag har en plan. Han står och tutar. Yes. Jag slår på hans bil med machete. Kom hit. Stanna. Jag har en plan. Jag typ repar hela hans lack, Nils. Ötter, håll ut. Oh. Jag misshandlar hans bil med machete just nu. Okej, vänta. Kommer snart. Kom hit, Ah, fuck. David. Det här är ju fett kul, det är som en liten minilek vi har. Han bara åker iväg så sakta medan jag slår. Nej, jag körde på mig. Nej, David! Jag skojade om din lack, ditt as! Okej, nu blir det ingen mer machete. Nu är det dags för Gay Lunch där. Vart tog han vägen? Han flydde som fan! Jag tog upp homing lunch och han bara, nej, nu drar jag grabbar. Det var länge sedan jag badade, det är väldigt nice här. Det är bubbelpool, det är allting. Förutom mitt skotthål i ryggen så är allting bra. What the fuck? Ah, sitta och chilla i poolen. Kom igen. Ah. Lite flares i hela Bekräfta. poolen, inga problem. Han slocknar ju bara. Aj, det Där, träffade de där. bollarna. Där blir det perfekt. Det bränns sönder i mitt arsel just nu. Ser du inte min gubbe? Han bara, aj. Känns du grilla mina rövskinkor? Det är fan grillad kyckling. Jo, han kommer hit. Han kommer hit! Sen loppar lo Hur kan jag inte locka härifrån? Det är inte så långt. Vänta, vänta. Han, jag kan locka, jag kan locka, jag kan locka. Fuck you, unge. Nej! Vad hände? Hur kunde jag inte träffa honom? Jag sköt ju... Han kom ju seriöst rakt mot... Vadå? Han skydd mot missiler då, eller? Tog inte skada, what the fuck? Nu jäklar, ner för berget. Nu kommer din bil bli helt förstörd, Nils, bara så du vet. Kommer bli helt fucked. Oh shit. Aj, aj. Jag gillar att liemannen klarar sig från allt. Vem fan är det som attackerar? Är det du? Ah! What the fuck hände där? Det där var inte okej. Fuck you, Nils. Du skickar en jävla skit på mig. Nej, men jag sköt dig. Ja, skicka fucking raketer. Okej, nu måste jag fan springa dit bara för det här. Tack.
Du bara, vi röjser dig och så spränger du mig. Men jag litar inte på dig, du är galen. Hoppa in. Du är galen, Nils. Okej, jag ska hoppa in. Kom igen lite närmare. Låt mig locka på dig, Nisse Hult. Yes, vilken idiot. Han kom bli ägd. Fuck, jag kommer få honom, Nils. Det är två efter honom nu. Yes, han är körd! Fuck yes!